utveckling så har arbeten försvunnit och omformats i alla tider. För ungefär 100 år sedan så var 80% av oss svenskar sysselsatta i jordbruket. Och idag, är det någon som vet hur stor andel av befolkningen som är verksamma inom jordbruket? Ungefär. Har någon gissning? 10? Ja, ja. 1,5% ungefär. Så att det har ju hänt oerhört mycket där. På 60-talet så var 30% sysselsatta inom produktionsindustrin. Och idag så har den siffran ungefär halverats. Och vi går mycket mer mot en tjänsteekonomi som alla känner till. Och det här medför ju att för att hålla sig i ajour och i framkant så måste man ha koll på vad som händer i omvärlden. Och vilka kompetenser som man kommer behöva framöver. Vi behöver lära om och lära nytt. Skillnaden mot då och idag, det är ju att det går så väldigt mycket snabbare med digitalisering och automatisering. Jag har lånat en bild av McKinsey här, som har genomlyst arbetsuppgifter i olika branscher i Sverige och sett hur stor del av arbetsuppgifterna skulle potentiellt gå att automatiseras. Och det skiljer sig en del mellan olika branscher, men det som förenar är ju att det gäller precis alla branscher. Och vi står inför en revolutionerande förändring av arbetsmarknaden. Det här betyder inte att till exempel 65% av jobben inom transportsektorn kommer försvinna, men de kommer förändras. Och det kommer tillkomma nya arbeten som kanske idag ännu är okända. Ja. Livslångt lärande är svaret på många utmaningar när det kommer till hur man ska tänka för att hänga med i utvecklingen, både som verksamhet och som individ, för att hålla sig attraktiv på framtidens arbetsmarknad. Det här med livslångt lärande, det har vi pratat om länge nu, men det är fortfarande ett ganska diffust begrepp. Vad innebär det egentligen? Hur gör vi för att få det till stånd? Vems ansvar är det? Hur kartlägger man framtidens kompetensbehov? Så min ambition idag, det är att vi ska bena lite i det här begreppet. Och till min hjälp så har jag 4 väldigt kompetenta experter, skulle jag nästan säga, på det här området. Och när vi går härifrån idag så hoppas jag att alla ska känna att jaha, det är livslångt lärande. Så kan jag utifrån mitt perspektiv arbeta med frågan. Så jag skulle vilja börja med att välkomna upp panelen. Vi har Maria Knutsson-Bedel från Chalmers, Henrik Ehrenberg, Unionen, Carl Alfredsson, Lean Education och Johanna Flanke från RISE. Välkomna! Vad bra. Ja, du kan också ta och sätta dig där, Carl, så får du komma fram här alldeles strax. Bra, välkomna hit. Vi har faktiskt långväga gäster från Stockholm och Bildal. Svårt att ta sig hit på olika sätt. Ni representerar varsitt perspektiv i den här frågan. Vi har arbetsgivarperspektivet, utbildningsperspektivet, det fackliga perspektivet. Och sen så har vi Carl som ska ge oss en lite generell bild och både kan iklä sig rollen som arbetsgivare och som utbildningsanordnare, tänker jag här. Allra först så vill jag att ni svarar på frågan. Är det viktigare med livslångt lärande kompetensutveckling idag än vad det var för, säg, 10 år sedan? Ja eller nej? Det har alltid varit viktigt. Det är däremot inom vissa sektorer så ser vi att tekniken går otroligt fort. Och då är vi tekniskt universitet, så för oss är det viktigare. Ja. Men det beror på vad du tittar. Jag tror vi bara lurar oss själva på 80-talet när vi trodde vi gjorde sista tentan och sen kunde vi allt. Tack. Har det blivit viktigare? Ja, jag skulle nog säga ja på den frågan, även om det alltid varit viktigt också. Men det går fortare, precis som du nämnde. Och disruption, det händer nya saker. Så trycket på den frågan har ökat, absolut. Tack. Det har absolut aldrig varit viktigare än nu, och det kommer bli ännu viktigare. Tack. Ja.
Ja, men bra. Då har vi en enighet som vi kan börja utifrån här idag. Som jag sa, ni representerar olika perspektiv, men ni jobbar ju själva på verksamheter. Och jag tänkte fråga er, hur skulle ni skatta mellan 1 till 10 möjligheterna till kompetensutveckling där ni jobbar idag? Maria? Om du pratar som en individ så måste jag säga, så måste jag säga att alltid vara 10. Ja, vi återkommer till det sen. Bra, tack. Jag jobbar på ett forskningsinstitut och det är klart att vi vill ju säga 10, ja. Men vi vet faktiskt när vi frågar våra medarbetare som lämnar att en av orsakerna är att man inte ser tillräckliga utvecklingsmöjligheter, och det är lite provocerande när vi jobbar med, alltså med kompetens. Så vi behöver bli duktigare på att jobba med våra medarbetare så att de ser sin utveckling, tror jag. Men den möjligheten har vi 10 på. Mm. Tack. Ja, alltså för mig är det nog 10. Jag skulle säga för en medarbetare på Unionen så kanske det är en 8. För att om man de där sista två är, jag vill kompetensutveckla mig på vad som helst. Mm. Mm. Så är vi fortfarande lite old school. Och säger, vad har det för relevans till ditt arbete? Så möjligheten är enorm. Så att ur ett förväntansperspektiv från oss som bolag så skulle jag säga 11. Men den praktiska förutsättningen ligger nog snarare på 6-7. Vi är ju bara 140 anställda. Så att det begränsar en hel del saker. Mm. Tack. Det är ganska intressant, för det känns som att ni alla tar individperspektivet på en gång. Att det är mycket upp till individen att kompetensutveckla sig, att det ska ske så att säga. Men vi återkommer till det. Jag ville bara känna på er lite grann. Carl, ja. Nu ska du, jag ska berätta så här. Att de här experterna har fått några frågor att förbereda sig på. De ska lägga ut texten kring de här frågorna utifrån det egna perspektivet. Ungefär 5 minuter. Sen ska vi diskutera med panelen. Och då skulle jag vilja börja välkomna Carl Alfredsson som ska prata lite brett om det här med livslångt lärande. Vi ser om vi har tekniken med oss här nu då. Kan jag berätta vad du har fått för frågor att svara på också? Just det. Vad innebär livslångt lärande? Varför är det så svårt att få till? Vad är det vi jobbar emot? Och hur skapas en kultur av lärande på en arbetsplats? Mm. 5 minuter, eller hur? 3 enkla, snabba frågor, 5 minuter. Hej, jag heter Carl. Jag jobbar som vice vd på något som heter Lean Education. Vi jobbar företrädesvis med att hjälpa organisationer, skolor och stora och små företag att ställa om i sin omställning kring hur de jobbar med lärande. Idag jobbar vi med 80-tal kommuner i Sverige. Vi jobbar med Nordea, SEV, TUI, IFK Göteborg har lite att jobba med, kan jag säga. Och ett antal andra organisationer för att få till det. Vi jobbar i gränssnittet mellan pedagogik och teknik. Jätteenkelt kan man säga att frågan som vi ställer här är ju egentligen lite felställd. Vi har ju alltid varit i livslångt lärande. Det är ingen skillnad. Den stora skillnaden som händer nu är ju att vi snarare förändrar strukturerna om vad det här är. Det vill säga det livslånga lärandet som tidigare kanske var konstant i en struktur som handlar om jag var smed så blev jag bättre och bättre och bättre smed. Till slut var jag mästare smed och då åtgöt jag en viss typ av respekt i samhället och konstruktionen av att jag faktiskt ansågs vara bäst. Och det kunde jag roa mig med hela livet, för vi levde kortare tid, tillvaron gick lite långsammare och så vidare. Idag så är det ju snarare att livslångt lärande handlar om mängden omställningar jag behöver göra i en vardag, i ett liv. Det vill säga hur många omställningar behöver jag som medarbetare, som vuxen, göra för att kunna vara relevant. Och då handlar det ju om 3 olika perspektiv skulle jag säga. Det ena handlar om att min egen självuppfyllnad. Det vill säga jag som individ och som människa vill i större utsträckning idag ändra mig, göra nya saker så att jag känner mig lycklig. Det andra är ju såklart att runt omkring oss så ställs det om saker hela tiden, så jag måste vara relevant. Jag måste alltså kunna vara redo att gå in i en annan struktur för att vara något annat utifrån att andra yttre krav finns. Och det tredje perspektivet är såklart att jag måste konstant bli bättre. För om jag inte anammar det som finns i en digital omställning i min yrkesprofession, eller om jag inte på något sätt hela tiden anpassar mig
och blir bättre i min yrkesprofession så kommer jag vara irrelevant. Jag kan ju bara se mängden yrken som ersätts, inte av automatisering kanske nödvändigtvis de närmaste 5, 10, 15 år bara, utan också av bara det, men många andra är så mycket bättre. Och då måste jag hela tiden vara jour. Annars börjar man också internt på en arbetsplats titta på, men vänta nu, du är ju inte längre bäst. Och jag vill jobba med de bästa. Hur förhåller jag mig till det? Och då är det klart att det är annorlunda idag. Det är inte nödvändigtvis så att livslångt lärande är något nytt, men det tror jag vi alla är helt överens om. Ta men då i så fall en fråga på vad som är det svåra i det här. Ja, men det tror jag vi kommer diskutera här i en halv timme. Men en spontan spaning till det handlar ju om att ansvaret är det som är klurigt. Och vi har inte organiserat idag ur ett samhällsstrukturellt perspektiv för att ta ansvaret på rätt ställe. Ur mitt perspektiv så i slutändan så kan bara individen vara ansvarig för att förstå sin egna resa. Men samhällsstrukturerna runt omkring måste hjälpa individen då att kunna göra den resan. Men det är fundamentalt mycket svårare idag som 45-åring att bestämma sig för att bli tandläkare än som 19-åring eller 20-åring. Och den strukturen finns ju egentligen inte, vare sig ur ett samhällsekonomiskt perspektiv, ur ett universitetsperspektiv. Fackförbunden kan vi fundera på vad deras perspektiv är i relation till det. Och vi som arbetsgivare i slutändan har ett gigantiskt ansvar där. Och det utgår egentligen det ansvaret från tre perspektiv. Det ena perspektivet handlar om att vi måste hjälpa medarbetarna och kollegorna på våra arbetsplatser om hur ska vi tänka i den här frågan. Och det gäller inte bara den här frågan, det gäller många andra frågor. Men idag har vi också lite grann backat tillbaka, upplever jag. Och kanske inte i så stor utsträckning hjälper vår organisation, om den ska vara lärande, att säga vad tror vi på den här frågan, hur funkar det och hur ska vi tänka. Den andra saken är ju att vi måste diskutera vad gör vi. Varje aktivitet som vi gör som organisation och som chefer behöver leda till att vara i lärande. Om det inte gör det, då är det ju en dålig aktivitet ur ett livslångt lärande perspektiv. Och då behöver vi också förstå mekanismerna bakom hur människor lär sig, vilka strukturer vi behöver ha. Och det är inte så himla enkelt. Jag har precis genomfört ett utbildningsprogram på SEVT här med 120 chefer om hur lär man sig saker. Och insåg att 120 ingenjörer hade faktiskt inte jobbat så mycket med den frågan förut. Vad är det då för kompetens vi behöver ha hos våra chefer och våra andra ledare i bolaget för att göra det? Tredje perspektivet i relation till det handlar om hur vi ser på framtiden. Jag vågar påstå att vi ibland är rent av elaka mot människor. Vi har högre utbildningsnivå hos medarbetare i organisationerna idag än någonsin. Men vi pratar ganska lite om hur framtiden kommer se ut. Vi har fortfarande framtiden ibland som en hemlig agenda. Det vill säga, hur ser framtiden ut för bolaget? Hur betraktar vi vår framtida bransch? Vad är omställningsperspektiven? Vad håller vi på med? Var är vi om 2 år? Eller gud förbjuder, var är vi om 6 månader? Vi har ju en högre möjlighet för medarbetare att förstå de perspektiven. I och med att man har en högre utbildningsnivå. Men vi pratar inte så mycket om det i ett öppet och transparent landskap. Och det behöver vi göra. Och då är det klart, den tredje frågan i relation till det här är ju, hur bygger man då en lärande organisation? Ni får det 2 minuters dragen i den här. Jag kan inte ta någon av våra kunders underlag idag, men jag tar min egen organisation som exempel. Vi är supertydliga med vad som förväntas av medarbetaren ur ett kulturellt perspektiv. Och vi är supertydliga om vad som förväntas av medarbetaren, vad de kan ha förväntningar på oss, och vad vi har förväntningar på dem, och vad de får förväntningar på varandra. Och det har vi samlat ihop med någonting som vi kallar en playbook. Och den här playbooken är själva grunden för ett antal saker. Men om vi bara skulle liksom landa ner i några, för dels så finns det sen såklart referenslitteratur och filmer och böcker och sådär till allting. Så man kan faktiskt läsa på vad vi menar. Så det är inte bara att det är checka värdeord vi smätter upp på en vägg. Så tänker någon så här, ja men schysst, love and respect, det är ju kul. Men det finns böcker och information som ligger liksom djupare bakom. För vi faktiskt har en idéram om hur vi tänker. En av de viktigaste fenomenen i vår playbook är constant learning. Alltså kontinuerligt lärande. Kontinuerligt lärande innebär att vi som arbetsgivare säger till medarbetaren, ett av våra viktigaste uppdrag är att ge dig självförtroende och självkänsla. Sen kommer vi ge dig tydliga uppgifter och mandat för vad du ska göra. Sen har du ett ansvar att lära dig det som krävs för att kunna leverera det här på absoluta världsklass. Och det utrymmet, den tiden, kommer vi ge dig. Om det är tiden, om det är förutsättningar eller resurser. Det är därför jag säger 11, för att då kommer någon till mig och säger att jag behöver det här för att lyckas, så kommer jag ge dem det. För annars hade de inte fått uppdraget och vi behöver lyckas. Den här playbooken sorteras ner i ett antal saker som vi jobbar med. Och då är det klart att constant learning, data-driven decision making, att jobba med extreme ownership, det vill säga att du är ansvarig för det du håller på med, tillsammans med andra, det är en otroligt
väl snälla organisationer när det kommer till att ta hand om varandra. Men också att man vågar sätta in det här i ramverk som heter Love and Respect. Där vi hela tiden jobbar med att försöka hitta kärleken och respekten för varandra och varandras förutsättningar. Men constant learning blir för oss vägen framåt. För att om du inte hjälper medarbetaren vara i ett konstant lärande, om det är på ditt egna bolag, i din egen organisation, eller om det är någon annanstans, nej, då kommer vi aldrig kunna hjälpa människor att förstå att man behöver vara i de här konstanta omställningarna. Och det är den förståelsen som vi jobbar stenhårt med att få in i våra bolag. Det var bara 5 minuter, eller hur? Ja. Ja, du har löst frågan 5 minuter. Ja, det kan vara. Tack. Jättemycket Carl. Nu tänkte jag höra med er andra. Jag känner att det är mycket tankar som kommer igång på en gång när man lyssnar på dig här. Några spontana reflektioner generellt så från er sida? Det finns många sätt att döda en katt eller alla vägar bär till Rom. Kan jag utveckla? Jag tänker att ur både ett företags och ett individperspektiv så visar Carl på en möjlighet. Och jag tror att beroende på om man är ett litet bolag, ett stort bolag, ett universitet som vi är, så finns det olika behov och det finns väldigt, väldigt många spelare i detta. Så tänker jag. Och det här är ett jättebra perspektiv, och så tänker jag att det finns jättemycket mer. Det finns yrkeshögskolan som inte representerar här, som är väldigt bra sätt att lära sig, beroende på hur mycket tid man kan avsätta. Henrik? Jag drar mig lite för att kommentera, egentligen för att inte börja fel ände egentligen. För jag låter normalt sett lite som Carl. Individ, du måste ta ansvar, du ska liksom, vad är du på väg själv? Men det är klart, då man lyssnar på dig så är det så att, så tänker jag ändå så här, okej, om våra krav på medarbetarna är, du ska leverera i världsklass, vi ska ha de bästa medarbetarna hos oss. Så är det klart, bra grej, säkert bra strategi. Men jag hörde på en av våra större startup, numera är de väl inte startup, utan vd på Klarna. Som sa någon gång, han gjorde sig rolig över managementlitteratur, vilket jag tyckte var roligt, för jag tycker inte så mycket om managementlitteratur själv. Och då sa han så här, ja, för jag har slutat läsa dem, för alla säger hire the best. Och det gör jag. Men vad hände sen? Jag vill ju veta vad ska jag göra när det går åt skogen. Och någonstans så det perspektivet får man ju liksom aldrig glömma bort här. Att det, medarbetarna ska man ju vara varsam med. Så även om man alltid har kravet, du ska leverera liksom i världsklass. Så, men vad är mitt ansvar som arbetsgivare för att du ska må bra på jobbet, för att du ska ha fysiska och faktiska möjligheterna att leverera så där bra som jag förväntar mig av dig. Oavsett om om du har småbarn som vaknar om nätterna och skriker, och oavsett om du går igenom en skilsmässa och är deprimerad, eller oavsett om så här, hur det finns här ett, liksom en liten sån motsättning mellan kting och hur ska man, så. Jag är inte säker på att du menar så. Men, jag hoppas att, men ändå ett perspektiv att ta med sig. Att inte lägga för stor press på arbetsgivaren, att det är den egna angelägenhet. Arbetstagaren, menar jag. Arbetstagaren. Ja, alltså, man, som sagt, jag brukar låta som Carl, men det finns liksom en liten här, man måste liksom hamna ändå någonstans i mitten. Ja, men det jag gillar med Carl, nu tolkar vi dig, det är jättespännande. Jag tänker på lite olika. Ja, men det är ju det här ordet liksom eller, som jag tycker har präglat liksom de här diskussionerna. Antingen är det individen eller arbetsgivaren eller samhället eller. Och jag tycker du säger och det gillar jag med det du beskriver, det är och. För det kommer inte lösa sig om vi kör äldre-diskussionerna mer. Utan ja, det är individen, drivkrafter, en inre motivation som går upp och ner under livet förstås, som du säger. Men det är framförallt att visa riktningen, skapa förut. Det är det jag liksom plockar upp det du säger. Hos er är ni tydliga med att det är en del av kulturen med lärande. Det är ett sätt att göra. Man kan liksom, så jag tycker just att du satte och på kartan som jag gillar väldigt mycket. Så nu tolkar jag dig också. Tack.
Tack. Kommer chansen att replikera här. Nej, men det är klart, alltså, det är därför jag också vågar prata om kärlek. Alltså, det är ganska få bolag upplever som pratar om kärlek, apropå det du säger. Jag förstår din invändning där, men i grundläggande förutsättningen för att man överhuvudtaget ska kunna vara med om en utvecklingsresa, det handlar ju om att jag som individ mår bra. Om jag inte mår bra, då har vi ju helt andra mekanismer vi som arbetsgivare måste börja med. Det vill säga se till att du mår bra, se till att du har en hög självkänsla och gott självförtroende. Utifrån det kan vi sen börja sträva mot världsklass om det är så. Mm. Och där har vi medarbetare som är på olika resor. Jag jobbar just nu med Nordea och hjälper dem att bygga deras learning organization, 32 000 anställda. Och det är klart, det är en liten annan resa att göra det tillsammans med dem. Men deras grundförutsättning är ändå att i Nordea idag så har vi 32 000 anställda. Men väldigt välutbildade och relativt motiverade människor. Men de har liksom ingen koll på vart företaget är på väg. Och det blir en jätteklurighet. Om man inte vågar accelerera och prata om vad framtiden är, då tar man inte riktigt ansvar för att hjälpa medarbetarna att göra den navigationen. Där tycker jag vi som arbetsgivare, som företag och som samhälle har ett jätteansvar. Ja, men precis, för det handlar om, eller du pratar om att vara transparent med framtiden för företaget. Men min känsla är ibland att man inte alltid vet själv kanske, precis som du säger, vad man är på väg. Ja, men det är också en transparens. Ja. Det är också en transparens som är så här, kompisar, om 5 år har vi ingen aning om vad som händer i vår bransch. Vi behöver hjälp med det. Vi behöver tillsammans fatta det, för vi tror att vi tillsammans i det här företaget har bättre koll än 4 muppar i styrelserum. Och så är det faktiskt. Och här finns det en enorm kraft i de som är företag. Mm. Men jag tänker på Susanne där som jag jobbat med tidigare på Unionen på Volvo. Och jag menar, vi såg ju själva det. Bara vi börjar peka i riktning så börjar medarbetarna bara av egen drivkraft röra sig i den riktningen. Läsa på mer inom de områdena vi pekar på. Alltså bara den drivkraften som kommer igång genom att peka åt ett håll. Det är superviktigt. Man behöver inte ha svaret som arbetsgivare. Nej, men man kan visa att vi behöver göra mer åt det hållet i alla fall. Det finns ju många exempel på företag där man vet att om 3 eller 5 år då kommer vi göra teknikskift i det här bolaget. Om det man jobbar med. Och om man då liksom efter de 5 åren kommer fram till att jaha, här har vi 3000 ingenjörer som måste sparka. För de kan inte den nya tekniken. Och så måste vi anställa 2000 nya. Då är det någonstans, då har ju transparensen och möjligheten att hänga med kompetensutvecklingen. Fallerat. Så det måste, där finns det ju ett system och individansvar som måste spela ihop. Absolut. Hoppas vi kommer in på det lite mer här framöver med tillverkningsindustrin och så. Jag tänkte en grej som du nämnde, Carl, det är att det här med livslångt lärande, det har att göra med mängden omställningar som vi kommer vara tvungna att göra i livet. Många av oss, inklusive mig själv, har kanske lite motstånd mot det här med förändring och det är liksom lite trösklar man ska komma över och sådär. Jobbar vi mot någon slags trygghetskänsla, att man måste våga ge sig ur komfortzonen, eller är det här någonting som är lättare än vad vi gör det till kanske? Jag vill följa upp det som Henrik nämnde. Det blir ju väldigt långt ur komfortzonen om ett bolag och ledningen ser ett teknikskifte på lång sikt och man inte tar i det, då blir det ju väldigt långt ute för komfortzonen när det blir en stor omställning. Mm. Men om man är medveten om företaget, att det är en lärande organisation som du nämnde, då tror jag inte att man hamnar så långt ut. Nej. Om man inser att man kan organisera så att medarbetarna mår bra i ett tillstånd av konstant förändring, då tror jag att man lyckas. Men det är klart att det händer att man hamnar utanför komfortzonen, men då tror jag att det är då det, man behöver den här boken som inte finns att köpa. Men det handlar ju ganska mycket också om att våga leda och driva sin organisation på ett sätt som gör att man förbereder människor för saker som inte finns. Och det gör man ju genom att faktiskt inte bli konstant. Alltså om du blir konstant och statisk, då är det klart att omställningen blir skitläskig. Ja. Vi har gjort på samma sätt nu i 8 år, helt plötsligt säger jag, vi kommer byta teknik. Eller ännu värre, jag jobbade på Göteborgsregionen förut, kommunalförbund. Nu ska vi byta platser. Herregud, vi är en halv år terapi. Det är helt galet. Idag så kan jag i alla fall gå till vem som helst med bolag och säga, nu har de flesta inga platser, så det är ganska enkelt att börja med. Men jag kan säga, vi kommer behöva flytta skrivbord på torsdag. Bara så ni vet, och så är det någon annanstans, så säger folk okej, bara jag får med min hutsch för där har jag min powered bar. Och då är det klart att förbereda folk, det har vi en struktur där vi säger såhär, var sjätte månad tänker vi om vad vi gör.
Och då menar vi inte bara så här, vad vi gör lite grann på torsdag, utan så här, var sjätte månad utvärderar vi. Gör vi rätt saker? Gör vi det på rätt sätt? Har vi rätt människor på rätt ställe? Och sen så organiserar verksamheten utifrån att faktiskt våga tänka om det. Men vi börjar i kärleken och säger, vad som än händer så är du en viktig person för oss. Men om man har den oron då, och att man inte får vara med, då är det klart att man kanske tycker skitläskigt med sig. Men jag tror att det handlar om att prata om det. Vad har vi för förväntningar? Vi hade ett möte med ett gäng medarbetare bara förra veckan. Så var det någon som räckte upp handen till våran VD och frågade, ursäkta, men när är vi klara? Och jag förstod, det var fullt, alltså det var inget roligt egentligen över det, utan det var den här känslan, bara fasen, allting rör sig hela tiden, när är vi färdiga? Men våga ta den frågan och prata om att, men hos oss behöver vi hela tiden fundera på, vad är nästa steg och nästa steg? Det här kommer vara ett tillstånd som vi är i. Hur ska vi må bra i det tillståndet? För om man hela tiden väntar på den här dagen när allting är klart, så blir det såklart otroligt frustrerande. Och ännu värre blir det om man väntar på den dagen man inte längre behövs. Det är därför som det är så viktigt det du säger. Yeah. Att, så att säga, är den här förändringen och utvecklingen du gör, är jag med där? Eller går jag omkring och väntar, jag gör mitt jobb, men jag väntar på att någonting otäckt ska hända. Då blir det ju svårt också att tänka att vad är mitt nästa utvecklingssteg? Och så att man inte känner att man ska ta utvecklingssteg. Och att det... Ja, stort tack! Jag tänker att det här blir en väldigt fin övergång till det rena arbetsgivarperspektivet, så att säga. Johanna Flanke, du har ju varit HR-chef på Volvo Group i Sverige innan din nuvarande roll. Och nu är du HR-direktör för RISE, forskningsinstitutet i Sverige. Just det. Och du ska prata... Ja, precis. Du ska prata här faktiskt. Igen. Den, så är det bara den klicken där. Och du har fått några frågor att svara på också. Ja. Är det min dator som är, eller det är den som är i? Det är den som är i, så du kan bara klicka på där. Där ja. Just det, den här frågan fick jag. Hur enkelt som helst. Nej. Vi ses och ser vad jag pratar till. Just det, och då tänkte jag att jag skulle kunna stå och prata om RISE förstås och hur fantastiska vi är och hur vi kan tillföra kompetens. Men nu är det mer arbetsgivarperspektivet. Så det här är ett gäng medarbetare hos mig som jobbar med HR. Och så här glada är ju de, nu ser jag att Daniela är här också bland annat. När vi, HR goes competence management, jag vet inte om ni har sett ett HR-gäng när de går loss och pratar om de här frågorna. Vi blir väldigt exalterade, vi tycker det är otroligt spännande och så ritar vi en process. Och så kommer den här. Och så känner vi så här, kolla, jag vet inte om ni, är det någon från HR som jobbar med HR här? Ja, vi fattar ju precis. Tänk att få göra det här. Börja med liksom mission, vision, omvärldsbevakning. Ta in all spännande information. Koka ner det till nuvärdesanalys. Var ska vi? Vart är vi? Gapanalysplaner. Alltså man blir hög på det. Det är så otroligt härligt. Och när jag då, om vi då gör det här och går ut i organisationen med den här och säger till forskarna som jag jobbar med nu eller ingenjörerna på Volvo och säger, kolla. Det är inte alls samma feeling. Och det här tror jag att vi i vårat skrå, för jag tror att vi är superviktiga, fast det får ni också kommentera sen. Jag tror att HR-professionen är superviktig i livslångt lärande och jobba med vad är det för kompetens vi behöver framåt. Men det handlar om hur vi gör det. Och det här tror jag att vi har inom vårat skrå lite att lära, för vi har blivit lite processifierade, vilket är superviktigt såklart, att vi jobbar på smarta sätt. Men vi har glömt att det är någonting som vi ska ha back office, så vi går ut med själva processen och säger, här är den. Det ska vara inlämnat på torsdag klockan 3 i den här mallen. Och sen bara, yes. Och det är extremt motiverande för de flesta organisationer man ska prata om strategier. Så för mig är det liksom mindre av det här är ju superviktigt såklart. För om du pratar Karl om riktning, alltså vart ska vi någonstans? Ja, då behöver vi ju tänka de här tankarna förstås. Men det kanske inte, man kanske kan göra forskarna så här glada genom att jobba på ett annat sätt. Det är forskare hos mig. Det kanske är säljare hos er. Det är banktjänstemän i ditt uppdrag. Men hur liksom får vi till den här diskussionen om vilken kompetens behövs i den här branschen imorgon eller på kort och lång sikt? Och då tror jag att vi som arbetsgivare med HR-funktionernas stöd behöver tänka till lite. Jag ser Susanne skratta lite, för hon vet ju att jag har varit ute med de här processkartorna och sagt här är den. Så du vet ju att vi faktiskt har jobbat precis på det sättet. Men vi försöker tänka till, hur gör vi det här inspirerande? Och då har vi jobbat med den här bilden bara. Jag har varit ute hos ett av våra gäng som forskar inom, jobbar med skogsindustrin framförallt. Och sa, okej gänget, om det här är FNs hållbarhetsmål, vilka av dem bidrar vi till? Då händer det grejer med det gänget. Spännande. Jo, men vi är med i de här områdena. Okej, har vi den kompetensen som institut som vi behöver för att säkerställa att vi bidrar då? Ja, det har vi. Eller det har vi inte.
Och där är ju den kraften som börjar starta. Och rätt vad det är så är det ju ifyllt på torsdag klockan 3 i mallen ändå. Om vi nu vill samla ihop informationen. Men vi skapar ett engagemang om vart vi ska någonstans. Och plötsligt börjar de här, det händer ju saker själv i den organisationen. De har börjat, vad jag tror det är varje fredag träffas de och har valt ut ett av målen och diskuterar. Det är någon som har mer kompetens i området, utbildar de andra. Vi har inte sagt att det skulle göras. Men man gör det för man ser att jag som individ behöver nog röra mig i en riktning här för det händer någonting. Så som arbetsgivare och HR-funktion så tror jag att vi har supermycket att bidra med här. Men vi kan också kväsa. Jag pratade med några kollegor förut. Min kompis där med namnlappen upp och ner på. Precis, vi skrattade och sa så här, så kan man också sätta lappen. Det är lite nytänkande. Och så sa vi det att vi sa, det är inte alltid man träffar HR-personer som faktiskt är med och bidrar till utveckling. För vi kan bli lite rädda i vår profession och kanske hålla tillbaka istället och faktiskt förstöra lite av den här kraften. Så jag tror som arbetsgivare att vi måste hjälpa våra medarbetare och veta vart man ska. Vi behöver lägga såklart ansvar och tydlighet hos medarbetarna. Men det är ett och. Det är inte eller. Och vi tror också att vi behöver hjälpa kompisen samhället också. Eftersom det är stora förändringar vi behöver göra just nu. För att inte hamna i den här situationen. Oj, det blev 3000. Eller hur många använder du? Som blev över. Nej, vi behöver ställa om 3000. Och hur gör vi det löpande i de befintliga strukturerna? Och då räcker det inte med bara med medarbetaren eller arbetsgivaren. Då behöver samhället vara med och bidra också på olika sätt. Jag läste att vi hade satt, var det 2000, man satt av regeringen rätt mycket pengar i kompetensfonder. Så jag tänkte, vad är de här pengarna? Vi behöver dem nu. Och så läste jag att de gjorde man av med på andra saker 2004. Det hade varit lite schysst om det hade funnits lite cash investerat nu. För det är en rätt stor omställning vi behöver göra. Så jag tänker att både HR, kunde se så det, vi ser väl så där glada ut fortfarande, Diana, även om vi får liksom lägga processkartan lite bakom kulisserna. Så tror vi att vi är med och bidrar till riktningen. Stort tack Johanna. Tack. Jag ska upprepa vilken fråga du fick att svara på också. Det är, hur kan arbetsgivare jobba för att säkerställa att kompetensnivån internt håller jämna steg med en föränderlig omvärld? Och det känns som att du är mycket inne på det här med drivkrafter, att hitta rätt drivkrafter hos de anställda, att det kanske inte alltid är en modell eller ens företagets eller arbetsgivarens målsättningar, utan det kan komma utifrån ibland också. Det känns ju ganska radikalt egentligen. Eller? Men jag tror att vi har haft en i alla fall tendens tidigare, det är inte alla, men man gärna vill styra upp det här väldigt tydligt. Att man liksom gör processer och sen är det här och så har vi en karriärtrappa och så finns det en kurs som du ska gå om du ska gå från 1 till 2. Jag tror att det funkar rätt dåligt om jag ska vara helt ärlig. Jag tror att vi behöver tänka mer friare. Just nu medan jag står här så är det 8 av våra medarbetare som vi har satt ihop i ett team som ska fundera på hur RISE nya organisation ska se ut. Det är ju skitläskigt men så häftigt. Det är lärande. Då är man själv med och kreerar framtiden när de sitter på Lindholmen just nu. Lite fjärilar i magen men så häftigt. Jag tror att vi måste våga släppa lite av det här huret och vara mer duktiga på vadet. Var ska vi? Vad vill vi? Ja, jag tycker det är jättehäftigt och jag menar att det krävs mod. Som ja, det kanske det gör då. Kanske ja, det frångår de här strukturerna och modellerna som man har med. Ja, det får ni bedöma. Men, ja. Spontana reflektioner på Johannas inlägg. Ja, jag tyckte du sa vad, men jag tyckte det var ett jättebra exempel på när varför blir viktigt. Och när varför är viktigt och man förstår varför så åker man ju in i komfortzonen igen. På din tidigare fråga. Jag tror att vi jobbar mycket med gränssnitten med HR. Så jag träffar ju extremt mycket HR-filurer. Och jag vill krasst konstatera att det som saknas då på det HR-funktionen för att ta det steget. Det är ju kunskap om hur lärande går till. Det vill säga att den pedagogiska kompetensen hos många HR-grupper som jag träffar är ganska låg. Så om jag frågar så här, hur ser ni på lärande? Hur lär man sig saker? Hur katalyserar ni idéer i en organisation? Då förväntar jag mig ett sånt här svar från en HR-avdelning. Framförallt de som jobbar med talent and learning. Men jag får väldigt sällan det. Det betyder att som pedagogiknörd som jag är då, så går jag tillbaka och tänker, men herregud. Hur ser ni då att man katalyserar och lär sig saker? Jo, då går man ganska ofta tillbaka till inlärda mönster. Och de lirar inte längre. Och de mönstren behöver man våga göra upp med. Hitta nya strukturer, system och sätt att
iscensätta lärandet för medarbetarna. Mm. Så jag håller verkligen med dig om den här processkartan. För ofta får jag det där som svar när jag frågar. Mm. Och säger, men det handlar inte om lärande alls. Det handlar bara om ni ska säga till folk, säga till folk vad de ska göra. Det är inte lärande. Nej, jag tycker vi ska vara självkritiska. Jag tycker det är bra att du är det också. Jag har ju fördelen att knyta till med en av Sveriges bästa forskare, Carl Heath, på området som jobbar med oss och vår HR-funktion. Just av den anledningen. Så att jag håller helt med dig. Fick jag sagt Carl Heath också. Jag skulle ju inte sälja RISE. Mm. Du känner honom så du vet vem jag pratar om. Ja, nej men jag tänker, en reflektion är väl att i Sverige nu, idag så är det så att varenda bransch skriker efter kompetens. Det är kompetensbrist. Man hittar inte folk. Och vi, en sak som man kanske ofta, eller som vi egentligen brukar lyfta är att den största kompetensbulken som finns på svenska arbetsmarknaden, de har ju jobb. Det är personer som finns i företag, i anställningar, i offentlig och privat sektor. Och det mesta lärandet som man gör genom det här, i det här livslånga lärandet, det gör man på jobbet. Det finns massor med gymnasieingenjörer som gör arbetsuppgifter som de över åren har lärt sig, som egentligen bara då en universitetsutbildad ingenjör borde kunna, så att säga, på papper. Och där finns det väl, tänker jag, ganska mycket så att säga, jobba med. Hur fortsätter vi uppmuntra det här? Hur hittar vi den här kompetensen bland våra medarbetare och pushar dem lite längre för att kunna göra de här arbetsuppgifterna som det inte verkar som att vi kan anställa? Vi hittar ingen som vi kan anställa för att göra det här jobbet. Och att det är en ganska viktig del i arbetsgivarens ansvar för att se till dels att medarbetarna är glada och nöjda och har ett jobb att gå till, men också för att faktiskt se till att man hittar svaret på sin kompetensutmaning. Mm. Alltså, vad hittar jag de här personerna? Ja, du kanske hittar dem i det företag där. Eller i ett annat företag där det är någon som är väldigt nära som du kan anställa och lyfta en bit dit den personen behöver vara för att kunna göra en insats. Och det är därför det krävs planering. För jag kan också se ibland att allting går fort, så är det lättare att vi tar in en konsult snabbt eller sådär, för att vi har ett akut kompetensbehov. Så de här frågorna behöver ju, de tar ju tid, och vi behöver liksom därför vara på dem hela tiden så man hinner utvecklas för att ta den rollen när behovet finns. Så. Och jag tänker alla företag jobbar. Det var inte min poäng. Konsulter kan vara medlem av unionen. Jo, det var inte heller min poäng. Ja, precis, jag ville bara så ett fönster. Alltså. Jo, vad ska jag säga? Jo, företag jobbar väldigt olika. Det kan bero på, dels beror det på vem är chef och hur stort är företaget och så. Men jag tänker att i det här just samtalet om kompetens och kompetensutveckling med medarbetaren så ser det extremt olika ut. Från allt att det är strukturerat och så här, tills att man får frågan på ett år, i bästa fall årliga medarbetarsamtalet, så här, ja, vill du gå någon kurs i år? Ja. Och de allra flesta medarbetare, de fungerar helt enkelt, det har inte de tänkt på när de kommer till det samtalet. Mm. Och då blir jag kanske en Excel-kurs eller jag det, kanske lite engelska eller så, fast man pratar inte strukturerat om vad är det, var står du? Vad behöver du vara nästa år eller om två år eller tre år? Och hur ska vi? Och det samtalet behöver ju finnas i alla, ja, tänker jag, anställning. Eller situationer mellan en anställd. Och inte bara det här årliga medarbetarsamtalet. Men här har vi... Ja, det kan vara det, men att man kommer förberedd, att chefen är förberedd, att man vet, ja, vad är det för kompetens vi behöver, vad står du idag? Och kanske ha ett uppföljningssamtal sen. Okej, hur löser vi det här? Eller vad är nästa steg vi ska? Men jag menar, i en digitaliserad vardag idag så är ju årliga medarbetarsamtal förhoppningsvis snart ingenting vi håller på med. Alltså det måste ju vara ett jäkligt mysigt samtal som är fantastiskt viktigt. Om det framkommer någonting nytt på det, då har vi gjort fel. Det betyder ju att den konstanta kommunikationen i ett digitalt samhälle idag, där jag kan prata med vem jag vill i hela världen omedelbart hela tiden, men jag har inte organiserat så jag kan prata med alla mina medarbetare när som helst, var som helst hela tiden, och möjliggjort den strukturen. Så där har vi en enorm resa att göra i så fall. För det börjar ju där, det börjar i att förstå varandra. Och då går vi tillbaka till det som vi säger att, men lärandet kan inte vara, jag förstår att du inte menar att vi ska gå på Excel-kurser, men lärandet kan inte vara utelämnat till den här ganska infantila strukturen när vi skickar folk på kurs. Det här är ju någonting som är så mycket djupare. Det är ju någonting som handlar om vi som organisationer, och universitet, fackförbund och företag.
Vi måste ju organisera verkligen så att människor förstår att jag är ett konstant lärande. Och hjälpa människor att göra det. Och det tror jag vi har det gigantiska ansvaret, oavsett om vi är statlig, kommunal, privat eller någon annan arbetsgivarorganisation. För alla är ju på något sätt organisationer som kan hjälpa människor att växa. Och vill man bli lite liksom flummig där, ska man säga, men det här har ju samhället liksom en jätteansvar. Och hur gör vi det? Men YH är ju en fantastisk konstruktion, så om man vill hamna mitt emellan. Men varför har inte... Jag saknar ju Unionens e-learning academy för omställning de närmaste 3 åren framåt. Men det tänkte jag säga till dig efter att ha snackat. Du vet, det måste vara det. Jag var lite cliffhanger. Bra, stort tack. Nu tänker jag att vi ska gå över på arbetstagarperspektivet. Henrik, du ska få lägga ut texten kring hur håller man sig som arbetsgivare relevant på framtidens arbetsmarknad och vad politiskt behöver ändras. Mm. Precis. Vad behöver man göra? Precis. Jo, reflektion är ju att det här med det som vi redan har hört idag, att utvecklingen i näringslivet, där jag antar att de flesta av er jobbar, i ekonomin, teknikutveckling, forskningen, aldrig har gått så långsamt som det gör precis just nu. Det kommer bara gå fortare och fortare. Och att en del av det som vi är vana vid att tänka, ja just det, men teknikutvecklingen, det leder till att vi fixar maskiner som gör att vi kan göra saker mer effektivt och så, har ju gått över till till en utveckling som i mycket hög utsträckning kommer så att säga upplevas av våra medlemmar som är tjänstemän i privata företag. Alltså inte de som hittills kanske har blivit utmanade av teknikutvecklingen och robotisering och så. Därför att en massa saker som jag som tjänsteman gör plötsligt kan göras av ett program i en dator. Det finns numera rekryteringsdatorer för er som är HR, eller rekryteringsrobotar som hjälper till att sålla bland 3000 ansökningar. Det finns i offentlig sektor robotar som fattar beslut om socialbidrag, som förut var en socialsekreterare gjort. Det finns robotar som skriver notiser i tidningen för saker som tidningen inte tycker är värt att bevaka riktigt, men som genom artificiell intelligens kan skriva sportnotiser för hur det går i gärdsgårdsserien här borta i de här lagen som träffas i Halltorp mot Påryd. Andra sidan av Sverige. Och den här utvecklingen kommer liksom sätta ännu större fokus på att kompetensutveckling genom hela livet är viktigt. Om man är ung, när vi frågar unga medlemmar, eller unga tjänstemän, som precis har kommit ut från högskolan, så är medvetenheten ganska hög om att jag antagligen behöver inte bara byta liksom arbetsuppgifter genom livet, utan kanske byta helt jobb, byta yrke, kanske 3 gånger innan jag är klar för pensionen. Så medvetenheten, framförallt i en ung generation, är ganska hög om att ja, men det är något som händer här, det är, jag har nu den här utbildningen, men det kommer inte räcka hela vägen. Och för att lösa den här liksom, utmaningen, vi tycker inte att det är ett problem, artificiell intelligens och maskininlärning och så kommer leda till högre effektivitet och högre produktivitet, och våra medlemmar kommer kunna tjäna mer pengar. Men det gäller ju att ha ett jobb att gå till imorgon. Och då säger vi till våra medlemmar, den största tryggheten du har på arbetsmarknaden, det är vilket jobb du kan få imorgon. Och det är klart, det kan ju vara en utmaning för den som är arbetsgivare. Oho, den här personen funderar på vilken arbetsgivare ska jag få ett jobb hos imorgon? Inte självklart där jag är idag. Och där, för att hänga med i kompetensutvecklingen, så är det ett delat ansvar. Individen har vi pratat ganska mycket om nu. Jag måste vara intresserad, jag måste göra lite omvärldsbevakning, jag måste hänga med i mitt egna företags utveckling, jag måste hänga med i branschens utveckling.
den utbildning jag har, vad händer på det området, vad är det som händer där? Intresse och kunskap. Det är arbetsgivarens ansvar, som vi också har varit inne på, att se till att jag har fysiska, tidsmässigt, ekonomiska möjligheter att kompetensutveckla mig så att jag hänger med och kan bidra till företagets utveckling. Och det är ett systemansvar som vi inte har pratat lika mycket om än. Men där det helt enkelt är så att om jag har det här intresset, jag är ingenjör, det verkar finnas någonting här med artificiell intelligens och maskininlärning som inte jag riktigt hänger med på, men det verkar vara väldigt viktigt. Var ska jag lära mig det? Och hur ska jag lära mig det? Utan att gå om en ingenjörsutbildning eller gå in i skolan igen, säga upp mig från mitt jobb eller ta tjänstledigt ett halvår och lära mig det. Den strukturen finns inte riktigt på plats. Och det är ju en utmaning som arbetsgivarna, facken och staten har gemensamt. Hur bygger vi den här strukturen så att jag kan tillgodogöra mig den här spetskunskapen som jag behöver, som jag kanske inte kan hitta internt i mitt eget företag, men som mitt företag behöver. Eller som jag inte kan hitta internt i mitt eget företag och jobba i projekt och lära mig grejer, men som jag behöver för att kunna få mitt nästa jobb. Och här skulle jag säga att Sverige halkar efter ganska mycket. I mer marknadsdrivna utbildningssystem, det vill säga där högskola inte är gratis för individen och finns skattebetalning betalt via skattemedel, där går utvecklingen mycket fortare. När det gäller digitaliserade utbildningar, kortkurser, väldigt specifik, så här 5 veckor digital kurs, du kan befinna dig var som helst i världen, lära dig det här som bygger på din ingenjörs eller din teknik, teknolog eller din psykologutbildning eller vad det är för någonting. Eller för att lyfta dig från, om du har en gymnasieutbildning, att skaffa dig högskolekompetens på ett visst specifikt område. Där måste politikerna styra högskolan bättre än vad man gör idag för att få till den utvecklingen. Vi behöver ta ett gemensamt ansvar med staten, arbetsgivarna och facken så att det blir ekonomiskt möjligt för mig som 45-årig tvåbarnspappa med hus att om jag behöver vara borta från jobbet ett halvår se till att jag kan vara det även om min arbetsgivare inte tycker att det är värt investeringen i min arbetstid i 6 månader. Väldigt få arbetsgivare som tänker 6 månader, lön, inte på jobbet, det är smutt. Hur löser vi det? Och där är vi fortfarande svaret skyldig. Stort tack Henrik! Jag måste ju passa på att fråga dig. Jag sa till dig tidigare att jag läste på lite om dig tidigare. Och du blev jättenervös. Du har ju varit statschef för tidigare socialförsäkringsminister Göran Hägglund. Det stämmer? Ja, precis. Minnesförsäkring, socialministern. Jag kände att det var något som jag inte och då satt du, hade en nära relation till regeringen under 8 år, gissar jag då. Tog man den här frågan om livslångt lärande på för lite allvar under den tiden? Kunde ni ha gjort mer, alliansregeringen? Ta ansvar. Ja, alltså så här. Om man lyssnar på tidigare ministrar i alliansregeringen, till exempel Anders Borg och andra, så är det så att vi satt i förhandlingar, eller inte regeringen, facken och arbetsgivarna satt i förhandlingar 2015 för att lösa det här jag slutade med. Hur ska vi lösa ekonomin för den som behöver vara borta från jobbet ett tag? Och då var regeringen på tårna, de fixade finansiering och då var det parterna som inte klarade av att leverera. Och vilket ju leder till att politiken liksom undrar liksom vad i helvete händer nu. Så. Och vi har ett ansvar att se till att det här sånt här system kommer på plats. Och där det säkert fortfarande finns politiskt intresse. Sen ska jag säga så här att vi är väl ganska, som nu med nuvarande, ganska kritiska till att politiken överlag
inte tar den här frågan på så stort allvar. Man ser framför sig det är högkonjunktur, det är kompetensbrist. Mm. Vad är problemet? Liksom? Alla har jobb, som i princip. Det finns då 300 000 som inte har jobb och som har väldigt svårt för jobb. Men resten, där är det bara fiktionsarbetslöshet i princip. Så vi behöver inte göra någonting. Och det är ju det största misstaget som politiken kan göra. Mm. Därför att rätt lågkonjunkturen kommer komma, varslen kommer komma. Och hur lång ska den lågkonjunkturen vara? Och det är ju lågkonjunktur som företagen börjar rationalisera. Mm. Ställa om sin verksamhet. Vad kan vi hitta? Vad kan vi automatisera som vi inte redan har gjort? Vad är det för härlig teknikutveckling som finns där ute som vi kan skaffa oss för att effektivisera och höja produktiviteten? Mm. Och då gäller det att liksom hela arbetsmarknaden och politiken inte har slagit sig till ro. Och tänkt, ja, det tar vi då. För arbetsmarknadspolitik, som ju då är politiskt är svaret, är ju traditionellt så att när det blir varsel så utbildar vi, du får bli busschaufför, du får bli svetsare och så här. Det kommer inte funka. Därför att det är inte de flesta busschaufförsjobb kommer vara automatiserade om x antal år. Svetsarjobben kommer vara robotar i större utsträckning. Man kommer behöva ha en annan approach till vad det är kompetens som behövs på arbetsmarknaden än att tänka att det går snabbt, det här fixar vi när det behövs. Man måste hela tiden jobba. Men jag tänker, Johanna, du öppnade lite för tidigare det här, man behöver varsla en stor grupp människor och samtidigt nyanställa en stor grupp människor. Vad skulle man behöva för hjälp från det offentliga där för att klara den övergången bättre? Ja, det är svårt att säga. Jag tror det är en massa olika saker. Det går inte att säga att det är en sak, och det är lite som du säger också. Men jag tror också det här med att prata om vad är lärande, att utbilda om lärande, som Karl var inne på, är viktigt också, så vi ser det på ett annat sätt. Jag vet inte, jag tror inte det finns en masterplan. Utmaningen där, bara för att kommentera, det är att idag så saknas det innovationskultur in i de här systemen. Mm. Vad vi i stor utsträckning gör är att vi försöker att lösa problemen i befintliga system. Befintliga systemstrukturer. Universitetet kan vara en fantastisk lösning i viss mån. IH kan vara en fantastisk lösning. Idag så saknas det ju nationell innovation kring den här omställningsdelen. Vem gör det och vad görs det? Den här innovationen, vi skulle kunna pitcha 20 idéer som skulle i alla fall ta sig ett steg framåt. Men det här innovationstänkandet stannar ganska ofta på att vi försöker att föda in pengar, som du säger. De här är de befintliga två strukturerna, parterna, det står runt dik åt skogen. Då finns det inget, vad händer då? Och det här, vad händer då, är ute efter. Här saknas det ju en hel del innovationskraft på strukturell nivå i Sverige generellt. Och där har vi en utmaning. Håller du med, Henrik? Ja, absolut. Det är ju det som till största del, skulle jag säga, faktiskt saknas. För att vi ska klara den här framöver. Mer innovationskraft i systemet. Och ge mig som aktiv liksom, yrkesutövande person liksom, de faktiska möjligheterna att orientera mig. Mm. Vad är det? Jag är lite intresserad här. Vad är kvalitet här? Vad behöver jag lära mig? Vad är inte good enough, utan vad är liksom, en paketering av den kunskap som jag behöver tillgodogöra mig som funkar för mig? Så att jag, och som inte innebär att jag måste flytta till campus, utan kan vara kvar på mitt jobb på IKEA i Älmhult, utan att liksom, ja, och ändå ta till mig den här kunskapen. Jag tänker utifrån arbetstagarperspektiv då, om man känner att jag får inte tillräckligt med kompetensutveckling på min arbetsplats, vad ska man göra då? Om man inte känner att man får de fysiska förutsättningarna? Just nu ska man byta jobb. Ja, därför att kompetensbristen är stor. Om du byter jobb kommer du antagligen få roligare arbetsuppgifter. Du kommer få en arbetsgivare som längtar efter dig. Och du kommer antagligen få högre lön. Nej, men som arbetsgivare så säger jag samma sak. Kommer en person till mig och säger så här: Karl, jag har fått möjligheten att jobba på Rice. Så kommer jag säga, fy fan vad coolt. Grattis, ses vi igen om 3-4 år. För det är ju det perspektivet vi som arbetsgivare måste ha. Det är många arbetsgivare som blir liksom deprimerade och ledsna. Men nu slutar vi och nej gud, nu ska vi... Ja, men det är ju inte så det funkar längre. Vi lånar ju människor liksom kompetens under en tid. Sen kan vi älska personer. Och det gör vi hela tiden. Men vi måste uppmuntra människor att också våga röra på sig. Idag. Sen när vi hamnar i en annan situation så kommer det vara klurigare. Och då skulle jag säga, nej men lösningen på den frågan handlar i så fall om att försöka, när det går bra, påverka organisationen man finns i, så man bygger ett konstant lärande istället. Så
Man försöker få organisering, men är det att vara konstant lärande. Och om man inte klarar att få organisationen att vara det, så kan man, om man är så medveten, faktiskt vara det själv. Jag vet inte, ni får väl, jag får erbjuden varje dag om olika utbildningar på Stanford, på Cambridge, på Oxford och så vidare, som jag kan gå på distans, när som helst, hur som helst, och bara ta del i. Så det går ju att göra det, och så tar jag visst ansvar idag själv. Och den möjligheten kommer bli ännu större. Och det gör att de här befintliga strukturerna vi har i samhället kommer känna sig ännu mer stressade. För de är utsatta för en global konkurrens. Nu sa ju Karl en sak som jag borde ha sagt. Nämligen, du ska ju som anställd också ställa krav och förväntningar till en arbetsgivare. Så. Och fråga sig, ursäkta, hur jobbar vi på det här företaget egentligen? Och man kan börja då, där kanske. Man kan börja där, precis. Men vill man ha högre lön? Då går man till Rice. Det finns en lista där på vilka ska jag få här på Rice. Skriv ner nu vad den lön bara säger. På 15%. Men Ida, jag tänkte att du ska få möjligheten att svara här också på. Henrik tänker att ett mer marknadsstyrt resurstilldelningssystem till högskola och universitet hade skapat utbildningar som syftar till livsförfärande bättre. Håller du med? Nej. Nej. Jag ramlade nästan av stolen när han sa att staten skulle styra universiteten hårdare. För när jag fick min fråga där, så ställde jag om den lite. Och det handlade om att hur bra gick det på 30-talet? Hur bra gick det i östra Europa? Universiteten, deras autonomi och den möjligheten att vara en pinne i staten, ska jag säga, är väldigt viktigt. Det här får bli lite Petri-övergång till ditt område som utbildningsanordnare. Du ska få svara på frågan, hur klarar högre utbildning av att svara upp mot ett nytt förändligt arbetsmarknadsbehov? Och vilka möjligheter har man som arbetsgivare och arbetstagare om man vill satsa på vidareutbildning med just Chalmers? Så då ska du få komma upp här och prata som de andra. Nu har jag mina anteckningar här. Nej, jag har inga bilder. Nej, men du får en bild. Ja, när jag fick den här frågan, hur klarar ett universitet ett nytt förändligt arbetsmarknadsbehov? Så säger jag att det är fel frågan, säger som Carl. För frågan vi ställer oss är, vad är ett universitet idag? Vi vet vad ett universitet var förut. Vi vet att det är alltså omvärlden har förändrats. Och det gör att vi behöver fundera ut, vad är det vi gör? Ja, ett universitet har en stark koppling till forskning. Vi är den akademiska spelaren. Och vårt utbildning, vi vet hur vårt utbildningsutbud har sett ut. Och det har också förändrats. Och när vi diskuterar här arbetsmarknadsbehovet, så vill jag att ni kommer ihåg en sak hela tiden när jag pratar. 6500. 6500 ungdomar säger jag nej till varje år. Som vill bli ingenjörer, arkitekter, sjöbefäl, lärare. För att vi skulle kunna utbilda fler. Om någon som läste DN, så säger de att det är bara hälften som kommer ut i alla andra. Jag säger att ja, vi har rätt många ingenjörer som kommer ut i andra änden som är anställda som inte har gjort den sista tentorna. Så att det är inte riktigt sant med 50% inte jobbar efteråt som ingenjörer. Men när vi pratar om vad vi kan göra, så ser vi också att vi lärosäten som givetvis pratar tillsammans om den utmaning vi står inför. Hur ska vi klara detta? Så ja, vi ser att som universitet, vår uppgift är att förbereda både dagens studenter för ett livslångt lärande. Vi måste förbereda dem så att de förstår att de går ut i ett arbetsliv som är lärande hela tiden. Och sen har vi två i huvudsak funktioner. En är vidareutbildning och det andra är uppdragsutbildning. Och det jag säger, vidareutbildning är främst då mot individen, uppdragsutbildningen för att möta företagens behov. Det här går naturligtvis ihop. När företagens behov möts så vinner individen, och när individens behov möts så vinner företaget. Men det är de två funktioner. Det handlar om vem som betalar egentligen. Så hur väl är vi förberedda? Ja, det beror på vilken typ av lärosätt också. De nyare högskolorna
har ibland satsningar som får stöd av KK-stiftelsen där de kan gå in och jobba ihop med företagen och lyfta inom ett område. Vi ser också att vi har olika förutsättningar där vi har gått online mycket mer, vilket vi kunde för att vi är en stiftelse och så vidare. Så att vi, det är lite olika förutsättningar. För vår del innebar det att vi satte oss ner och funderade, vad är vi som ett universitet? Omvärlden har förändrats och vi har nu en målbild för livslångt lärande, vad vi ska vara. Och då kommer jag in på nästa fråga då. Vad är det vi kan göra? Jag menar anteckningar online, vi har numera ett aktivt kontor, apropå ständigt lärande så har jag lämnat mitt cellkontor och mina papper. Inte så länge, inte än så länge. Vissa saker är bättre, andra är sämre. Men framförallt så är det en ekonomisk fråga också. Ja. Om arbetsgivaren, arbetstagaren behöver ett stöd, vad kan vi då erbjuda dem? Då ser jag, idag så har vi egentligen fyra bra sätt. Och vi håller på att utveckla ett femte. Och det är mycket det femte vi pratar om här. Men vi ska inte glömma att det finns fyra sätt. Och ett av dem där vi sedan länge har ett bolag för uppdragsutbildning. Det kan funka för större bolag. Det uppdragsbolaget ger då skräddarsydda lösningar åt bolagen. Där 50% av lärarna är från Chalmers och 50% är från andra. Bland annat RISE till exempel, misstänker jag. Eller Göteborgs universitet. Eller Skövde. Eller Indien. Och det vi ser en utmaning med det är att företagen har möjlighet när det går upp eller går ner. Men är det fullt att göra så har man inte tid att släppa iväg sina anställda. Och är det väldigt lite att göra så har man inte pengarna att göra det. Utan det är liksom upp och ner och man får då ha en organisation som klarar det, som har en dragspel. En liten, liten fast organisation som snabbt ska rampa upp när det är möjligt och ner. Och där har vi just nu då, att staten inget gör. Jo, just nu gör de jättemycket. Där vi har fått 8 miljoner för korta kompetensutvecklingskurser inom artificiell intelligens och machine learning. Då ger staten mycket, men då hamnar vi i samma situation som alla bolagen vi pratar om. Vi är som sagt en forskande institution. Våra lärare ska både forska och undervisa. Och då saknar vi forskare inom artificiell intelligens. Inom samhällsbyggnad, samma här, behöver man jättemycket stora infrastrukturförändringar. Då saknas det forskningspengar, även om vi kan få fler folk att jobba där. Sen har vi fristående kurs för yrkesverksamma. Man kan alltså gå in och söka om man har varit ute och jobbat några år. Och då går alla våra kurser går på halvtid. Det går alltid två kurser parallellt. Och då är man liksom halvtid. Och där har vi kommit tillbaka till detta. Eller också om en kompletterande utbildning. Vi har en ganska stor pool av personer som kommer med utländsk examen. Som inte får jobb i svensk industri. Där vi då jobbar ihop med andra för att se vad är det som behövs för att göra den här personen med en examen anställningsbar även i Sverige. Eller kompletterande utbildning för lärare. Det var trean. Sen har vi fyran. Hur många vet vad en MOOC är? Det är en ny utbildningsform. Förordningen klar i somras. Det är alltså öppen nätbaserad utbildning. Och det var det ni nämnde. Det Chalmers började med 2013. Gick vi in. Idag är det, i somras firade vi 100 000 deltagare. Som har gått några av de 8 kurser som har gått ett par gånger och vi har 8 nya. De 8 nya har vi helt enkelt tagit fram ihop med Volvobolagen. Som handlar om självstyrande, autonoma bilar, elektrifierade bilar. För att ställa om där vi ser att den här formen, då är det helt öppet. Då har vi alltså tagit av våra utbildningsanslag och en del av våra stiftelse. För en sån här kurs kostar ungefär 1,2 miljoner att ta fram. Men där ser vi att då är det individens ansvar. Med bolagen så har vi en diskussion. Vad behövs för att den ska vara riktigt värdefull för bolagen? Då
då är de kortare kurserna, 5 veckor, tillgängliga när som helst. Där vi då kan fylla på med till exempel kvällsseminarier. Eller vi kan säga att alla ni som jobbar på Volvo inom den här gruppen, ni får chatta. Vi skär av den gruppen. Ni kan se vad alla andra diskuterar, men ni kan också diskutera företagshemligheter. Så där ser vi att det kommer in en form som vi inte haft förut. Där vi kan kombinera. För den vars uppdragsutbildning är för dyr, så kan man hitta det skräddarsydda konceptet, men som bygger på det stora öppna. Och sen det sista, det femte här då, förutom då att gå in och läsa en fristående kurs på campus på halvtid, uppdragsutbildning, företag betalar, det helt öppna, det kompletterade för vissa grupper, så har vi den där vi jobbar idag med 8-7 andra lärosäten och med Sveriges ingenjörer för att hitta ett format som passar. Där vi skulle kunna ha ännu kortare. Där kanske är det så att en del av en hel kurs där studenterna läser, kan vi säga att en del av den är lämplig för vissa typer av ingenjörer, och kan vi då lägga de laborationerna eller det praktiska eller projektmötena ihop med dagens studenter en viss dag i veckan. Eller kan vi fylla upp? Så att vi försöker hitta olika. Jag tror att vi måste tänka, när vi tittar på frågan vad är ett universitet, så landar vi att nu måste vi tänka utanför boxen, för det funkar liksom inte med de dåtidens lösningar. Stort tack, Maria. Många gånger så får man höra som högst upp på önskelistan för hur man ska reformera högre utbildning är att man ska möjliggöra för kortare kurser istället för de här långa programmen. Kan ni se en förflyttning? Är det fler som går korta kurser hos er idag än vad det var för 10 år sedan? Om du med en kort kurs menar en fristående, en enstaka kurs. Precis. Vi har inte hela utbudet öppet som fristående kurs, utan vissa delar är helt enkelt sprängfullt med dagens grundstudenter. Och ja, det har mer än dubblats sedan förra året, från 16 till 32 individer. Det säger en hel del. Vi har också i den här vidareutbildningen, glömde jag helt säga det, vi gjorde för 2 år sedan och sa att en fristående kurs, den söker man som individ. Det är det här med ansökningsprocess, så att man söker i konkurrens och så ska man se till att man har förkunskaperna på plats. Det är en längre process, så det är en av anledningen till 16 och ökat till 32. Och där valde vi att göra så att vi öppnade för alla som ändå har examen från oss. Vi stoppar tillbaka dem i systemet, så de kan bara börja nästa kurs, nästa läsperiod. För har de gått hos oss så vet vi vem de är, vi vet vilka förkunskaper vi behöver liksom inte granska dem en gång till. Och det var lite fjärilar i magen när jag gjorde det, för jag visste, vi har ju ett tak från departementet, så hur många vi får lov att utbilda. Vi har hållit på 10 år och bett att få fler platser för att kunna utbilda fler, inte bara hela programstudenter utan kunna utbilda andra grupper. Och idag har vi fått fler. Men vi öppnade dörrarna innan vi hade fått fler, så att det var väldigt, och det har varit väldigt positivt för dem. För de vet ju hur man går in i systemen och kan då bara anmäla sig till nästa läsperiod. Just det. Du omformulerade lite min fråga här, hur svarar högre utbildning upp mot nytt arbetsmarknadsbehov? Och jag tolkar det som att svara ja, vi svarar upp mot det. Om jag får fråga er andra, hur ser ni på högre utbildning? Svarar man upp på det här nya arbetsmarknadsbehovet, ja eller nej? Ja. Ja. Nej. Nej. Absolut inte. Oj. Ja, det här blir spännande. Nej, men jag har ju varit på Volvo som du sa innan, och då tycker jag till exempel Chalmers är en bra samarbetspartner. Det är ett stort företag, många anställda, man hittar samarbeten och genomför. Idag jobbar ju RISE med otroligt många små och medelstora företag som känner exakt det motsatta. Att närma sig ett universitet idag som små och medelstora företag känns övermäktigt, och att processerna är långsamma upplever man, inte liksom möter deras behov på det sättet. Det gör ju att vi själva från RISE försöker titta på hur kan vi hjälpa till att möta de små och medelstora företagens behov av kompetensutveckling. Så att ja. Ja på de stora, nej på de mindre. Jag kommenterar det. Det är en sak som vi har identifierat som en utmaning. Och det handlar inte bara om mindre företag, det handlar också om studenter i förorten.
Vårt fantastiska rykte biter oss i foten. Mm. Ja. Jag var lite orolig att jag skulle bli en arg tiger här som skulle kasta mig över Maria. Vilket skulle vara dumt, för att Chalmers är ju precis som du säger ett bra exempel på ett universitet som ändå tänker utanför boxen och är liksom samarbete med näringslivet. Så det märker jag varje gång jag är i Göteborg. Som man inte märker någon annanstans i landet. Det här kommer upp hela tiden. Men i alla fall. Men Maria säger också väldigt fantastiskt många roliga saker. Alltså, och som är liksom pekar ändå på varför jag säger nej. Ja, alltså i hela Sverige, på alla universitet och högskolor, så har antalet distansutbildningar, antalet enstaka kurser gått ner de senaste 10 åren dramatiskt. Och om de går från 16 till 32 på Chalmers så går ni mot strömmen, men på en nivå som då är på gör staten tillägget? Ja, det är klart. Lägger man 8 miljoner på ett projekt, är det det som kommer ge 200 platser? Som nej. Du om det? Nej, okay. Men 500 platser är mycket mer än 8 miljoner. Men att man behöver göra det med statliga projektpengar för att göra liksom spetskompetensutbildningar, det säger något om systemfelet. Och jag vill bara vara väldigt tydlig med att jag sa inte att svenskt utbildningssystem skulle bli mer marknadsdrivet, det tycker jag inte. Utan om man jämför sig med hur det är i andra länder där det är så, med hur det är i Sverige. Och apropå Östeuropa så är det ju väldigt roligt, i Kina nu så har ju universiteten fått i uppdrag att berätta för alla studenter hur fantastiskt intelligent och filosofiskt högstående presidenten är. Och hur bra kommunistpartiet är. Och så kan man naturligtvis raljera och säga att ökad statlig styrning kommer att leda till otäcka saker. Men man får inte glömma att anledningen till att vi alla universitet och högskolor ger programutbildningar på 3, 4 och 5 år är för att den statliga styrningen ger betalt för det. Den statliga styrningen ger inte en spänn för MOOCs. Ja. Nej, ger inte en spänn för enstaka kurser. Det är ett systemfel. Och om man, jag tyckte också det var bra att du sa det här med att söka in. Om du kan ha 1000 studenter på en digital kurs, let them come. De kan, de skit om de har gått i gymnasiet ens. Frågan kommer ju vara när de har gått kursen och de vill få ut sitt diplom. Det är ju då frågan ställs. Kunde de tillgodogöra sig den här kunskapen eller inte? Och det har inte kostat universitetet en spänn mer, särskilt inte om man har automatisk rättning av tenter och så, med nya fantastiska mjukvaror. Det är ett systemfel. Och om man skulle liksom prata om uppdragsutbildningarna, så är det ett låst system. Om jag kan som person inte köpa mig en kurs, och även om jag skulle kunna göra det så är det väldigt få som har råd. För de kostar 500 000 eller 200 000 eller så. Det är inte ett alternativ för framtidens arbetsmarknad. Att jag som individ ska vara utlämnad till att min arbetsgivare är beredd att betala en utbildning. Det kommer inte att hålla. Ja, Carl. Men så, vi ska börja med att säga att det här är ju inte nödvändigtvis universitetens fel. Alltså tillbaka till finansieringsstrukturerna. Det här är ju tillbaka till innovationskraften i de system vi finns i. Vad som däremot är universitetens fel, det är ju att vi två stora frågor, jag kan prata om det här i evigheter. Två stora frågor. Den ena är, vilka släpper vi in i våra system? Om jag har en 42-årig programmerare som är vår chefsarkitekt, tjänar 67 000 kronor i månaden, så är han inte berättigad att gå på universitetet. Han är en av Sveriges bästa utvecklare, men han får inte gå på universitetet, för han har inte formell kompetens. Det är ju bisarrt. Bara det är fånigt. Det går ju tillbaka till hur vi vidimerar kunskap idag. Och här har ju universiteten generellt sett, nu fråntar vi kanske Chalmers, en förlegad kunskapssyn. Man tror att man producerar kunskap i formella strukturer som kommer från universiteten. Det är inte längre sant. Och den måste vi snart göra upp med, för annars kommer universiteten bli irrelevanta spelare i framtiden. Jag tittar ju knappt på universitetsutbildningar längre när jag rekryterar. Varför då? Nej, men för folk har generellt sett tillskansat sig kunskap på ett annat sätt. Jag behöver vidimera på ett annat sätt. Kommer det en syrisk läkare idag, så får de 3 försök på att göra läkarprovet. Min fru är studierektor på Östra. Hon säger, ja men jag klarar inte av det där från provet. Så den syriska läkaren gör provet 2 gånger, så har de ångest som satan och vågat göra det 3 gånger. För de får inte göra det fler gånger. Vad är det för kunskapssyn? Det är helt bisarrt.
Alltså så att kunskapssynen idag måste revolutioneras. Så här cementerar många av de lärosätena tyvärr. Vad är den moderna kunskapssynen? Hur ser man på liksom, transparensen och möjligheten att utveckla den här kunskapssynen? Och här har, kanske inte Chalmers, för ni är såklart bäst i klassen. Men jag jobbar med många andra universitet. Jag satt med Handels, en av de ledningsgrupperna på Handels. Det säger på fullt allvar en av föreläsarna. Om någon jävel, ursäkta svordom, lägger fram en mobiltelefon längst fram när jag föreläser, då ställer jag mig längst bak, för de ska inte ta mitt intellektuella kapital. Oh. Det här är på Handels, så då sa jag, jag kommer inte kunna hjälpa er, kom tillbaka. Och det här är på Handels. Det kommer inte hålla. Så kunskapssyn, jag går tillbaka till det. Kunskapssyn, synen på hur vi lär oss. Det blir det företagen viktigare, universiteten är viktigare. Och där är tyvärr inte längre universiteten de som liksom lyser, förutom samt. Mm. Jag kommenterar det. Självklart. Det där sista visar ju bara hur viktigt det är med lärande inom organisationen, även på universitet. Mm. Och sen, det pågår faktiskt ett projekt där KTH, som också är ett bra tekniskt universitet, de är samordnare, och där vi är 5 universitet totalt som är tillsammans, där vi har ett uppdrag från UHR, Universitets- och högskolerådet, att hitta en modell för just för att validera kunskap när man kommer från andra utbildningssystem eller då från, med lång erfarenhet från arbetslivet. Där vi, just nu så letar vi efter, vi har hittat och processkort har vi hittat hur liksom, vad vi ska göra och vad vi ska bedöma och vem som ska involveras, men vi saknar piloter i, eller kamikaze-piloter i systemet. Man bara kommentera lite enkelt. Om vi anställer en programmerare idag, då finns det internationella standardiserade som inte är standarder som någon har, regeringen har hittat på, men som branschen har hittat på. Mm. Där vi kan säga, okej, men kompis, vi tror att du är mittemellan duktig på det här, gör de här 4 proven så vet du var du ligger. Och då har vi en jättegod validering på den personens kunskapsnivå. Och det är ingen rocket science, egentligen. Nej. Det vi ser när vi tittar, vi mäter, eller mäter, vi har enkäter på våra alumner där vi följer upp då, vad de får med sig från universitetsutbildning. Och då är det ju de formella kunskaperna, det man tenterar av, det är ju en del, men det finns många andra kompetenser då, där vi jobbar på annorlunda sätt idag, med projekt, problembaserat, reflektera, där vi försöker följa upp och se om det har. Så det är inte allting som bara är, det är kunskap och det är kompetens. Kort kommentar. Jo, men jag vill börja med en brasklapp för det jag sen ska säga, nämligen att jag är personligen och Unionen är en organisation som värderar bildning och kunskap. Så nu ska jag säga det, jag hade en professor från Lund, ett annat universitet, som visade så här, grafer på produktivitetsutvecklingen i olika sektorer. Så här, privat sektor, industri, tjänstesektor, offentlig vård, bla bla, och så universitet. Och då är ju produktivitetsutvecklingen i industrin typ så här, faktor 4. Men på universiteten är den typ faktor 0,2. Och då sa vi så här, ja men du, vad händer om, alltså det är ju någonting här som liksom, digitalisering, automatisering, liksom, artificiell intelligens, liksom, nätet. Så, vad händer om Google startar ett universitet? Som ju strävar efter världsherravälde, så det är inte helt omöjligt. Och då, och sen så 3 dagar senare så går jag i Stockholm på en gata och så ser jag så här, under construction, Google Academy, i ett fönster. Mm. It's happening. Mm. Och jag tycker ändå liksom att om vi nu pratar om systemen här, universitetens roll, att med min brasklapp då från början också, att det är ändå lite tankeväckande att fundera på om min verksamhet om 10 år kommer möta ett globalt universitet med gott renommé, världens bäst, liksom mest, alla vill jobba på Google. Man vet att man får bra betalt av aktier. Så. Men vad händer liksom om det är 10 år så att det finns ett Google universitet? Men, vad händer med min verksamhet? Men om 10 år? Jag tackar med Corseras vd förra veckan. Jag vågar inte. De har ju redan kryddat till sig Stanford, alla de stora västerländska universiteten, ett antal asiatiska universitet.
Har du på med blockchain-teknologi som inom 6-12 månader kommer vi vidimera din kunskapsrelevans. Jag vill inte stressa här. Nu jobbar vi med EDX, Coursera's konkurrent. Och anledningen att vi jobbar med EDX är ju för att där har ju universiteten, vi har ägarandelar i EDX. Coursera är ett företag där man får lov att betala för att risker är bara att Coursera kommer vara så mycket snabbare. Nej, de är... Men vi är tillbaka till innovation i systemet, tänker jag. Jag ser Patrik där på Trygghetsrådet, med all respekt, för det är samma sak där. Vi pytsar in som arbetsgivare och fack en hel del pengar. Liksom, för att vi... Och det är också ett gammalt, nu vet jag att ni börjar tänka nytt sätt att se på, ja men då är det omställning och så väntar vi tills våra medarbetare och medlemmar är uppsagda och sen ska vi ställa om. Här handlar det om att hur använder vi nu våra resurser gemensamt för att inte hamna där. Så det är, liksom, det är innovation i så många sätt att tänka kring. Som kompetensomställning, nu såg jag det så jag fick liksom den idén. Men det är ju inom så många delar. Universiteten, hur vi samarbetar och så vidare. Jag tänkte på en annan sak med kompetens. För alltså, om vi tittar på mockar eller öppna nätbaserade eller att använda digitala system, det är ett verktyg. Och det finns många andra sätt. Och det är olika typer av lärande som händer när jag möter de här 20 studenterna som bygger en räsbil ihop och tävlar med den. Kontra att det finns andra ämnen som det är, lämpar sig för att spela in en föreläsning. För i det formatet passar det bra med enväg. Och är det envägskommunikation, då är det bättre. Då kan man lika gärna spela in som att sitta på plats. Är det tvåvägskommunikation, seminarieformen, så funkar det inte lika bra. Med att bara spela in, men man kan arrangera det via Skype eller liknande eller på plats. Men fördel att man känner varandra innan man skypar ihop kanske. Så att det är en palett av olika saker man behöver, men definitivt hade jag haft en utbildning där det handlar väldigt mycket om ren teori och stora delar. Jag tänker på det här med automatisera delar av, ja det är klart det finns vissa utbildningar där det finns stora delar av det som passar bättre i det formatet. Medan vi har identifierat att ingenjörsutbildning handlar om att bygga saker ihop. Arkitektur handlar om att få en känsla för form. Och det gör de i grupp tillsammans. Just det. Men sammanfattningsvis kan man säga att de traditionella universiteten är i omformning. Man behöver anpassa sig till det nya. Frågan är inte hur, utan frågan är vad är ett universitet idag? Just det. Och det kommer komma upp nya utbildningsaktörer på det här området också. Jättekort, Johanna, nu har vi pratat om högre utbildning. Vi har också nämnt yrkeshögskolan och Trygghetsrådet. Det finns ju andra utbildningsanordnare. När ska man som arbetsgivare välja sig och vända till den ena eller den andra så att säga? Är det någon aktör som inte har pratat om här idag som borde lyftas, tycker du? Oj, vad skulle det kunna vara? YouTube. Ja, men det finns ju så många sätt att lära. Det är ju tillbaka till det Carl pratade om tidigare, att vad är lärande och hur lär vi oss? Och det finns ju lika många sätt kanske som vi är personer. Vi tycker det är jättespännande att jobba med partnerskap till exempel. Samverkan lyfter ju vi fram. Och då är ju utveckling ihop med någon annan. Så vi träffar kanske, ja, vi kan ta ett annat. Institutet i Finland, VTT, har vi ett utbyte. Det är kompetensutveckling också. I samverkan gör vi nya projekt. Så det finns liksom, det är en oändlig karta över. Kompetensutvecklare då? Ja, industridoktoranden. Ja, det är en gammal klassiker som jag gärna slår ett slag. Stort tack! Nu börjar vi alldeles strax närma oss slutet här. Men jag tänker att ni ska kort få säga, ni har sagt väldigt mycket klokskap här idag. Och ni ska få säga någonting som ni bär med er, som har sagts av någon annan än er själv här idag. Och så börjar vi med Carl där bort fram. Ska man vara snäll? love and respect. Grejen är så att om vi tittar på vad det här gänget tillsammans representerar, så är det ju också ett antal strukturer som vi tillsammans behöver sätta oss ner någonstans och ta ett gemensamt ansvar för. Det som är coolt i det här, det är ju att det finns ingen här som egentligen inte förstår eller vill göra detta. Och jag möter egentligen ingen i såna här diskussioner heller som inte förstår eller vill göra detta. Den stora knuten blir ju hur vi gör det. Mm. Och det här huret, det tycker jag alla utifrån sitt perspektiv har liksom, försöker att omfamna i sin egen vardag. Och det känns ju förtröstansfullt. Mm. Tack. Vi
får nog göra så här, tyvärr så hinner vi inte med några frågor. Men har ni, ni får jättegärna haffa oss här om några minuter när vi har avslutat. Jag vill bara skicka med ett uppdrag snarare än ställa en fråga. Ja, det får du göra. Jag skulle vilja att ni tar med er, hur kan man göra det här lustfyllt för alla de här tre nivåerna, individ, företag, samhälle? För att bara använda ett ordet omställning, vi måste ställa om. Alltså det jag möter som PR-representant är ju känslan av att påtvingade förändringar, yttre och inre kan vara. Va? Jag tänker på när vi lanserade hem-PC, det är de som kommer ihåg det. Och vi lyfte hela nationen till en ny digital nivå. Det var ju lustfyllt. Alla tyckte det var spännande och slängde sig över det här. Hur kan vi göra hela den här utmaningen så att alla närmar sig den på ett mer lustfyllt sätt? Än att det känns som ett tvingande sätt. Det tar vi med oss som ett inspel. Henrik, det viktigaste som har sagts idag av någon annan än dig själv? Ja, jag har sagt jättemånga saker. Men jag tycker att det här trygghetsrådets inspel här tycker jag var en jättebra sammanfattning. Också till det som jag hade tänkt att säga, nämligen Johannas, som ju var på temat. Hur gör vi liksom stödet internt i våra organisationer, i våra företag liksom, mer lustfyllt och glädjefyllt och spännande? Och det tyckte jag var bra. För det tangerar också lite av den problembild som jag har. Tack. Och det är också någon sammanfattning, för vi pratar ju mycket om disruption, liksom, vad händer i samhället. Men det blir så påtagligt för mig nu när vi pratar hur den behövs göras inom lärandeområdet också. Det är mycket till Karls initiala inspel, men jag ser ju det, vi behöver ju omforma vårt sätt och jobba med lustfylld kompetensutveckling på olika sätt inom alla delar för att möta den disruption som är runt oss med digitalisering. Så mycket, ta med mig mycket. Mm. Tack. Jag tar med mig det som, nu har flera har ju tangerat det här med individen, inte bara individen som lärande individ utan individen, hur väl den mår. Påverkar också hur väl man kan, hur lätt man tar sig ur komfortzonen och då med din bild på varför med millennium eller vet du, hållbarhetsmålen. Får man en tydlig målbild varför så går det bättre. Och sen tar jag med mig en annan sak från publiken här. Vi jobbar ju jättemycket och det är inte bara Chalmers utan det här är ju en diskussion inom lärosätesvärlden. Men det är väldigt lätt att vi diskuterar var och en för sig, vilket gör att diskussionen når liksom inte utanför Twitter-sfären. Och vi har ett ansvar inför alla de som bor i Sverige och lite utanför också för den delen. Att faktiskt kommunicera där, att här pågår någonting inom lärande. För jag tror inte individerna förstår hur mycket vi diskuterar den här frågan liksom lärande. Eller små företag. Stora tror jag betydligt. Stort tack. Tack panelen och tack ni som har kommit hit idag. Jag hoppas att ni har fått med er några nya insikter och tankar för hur ni kan ta er an det här med livslångt lärande utifrån ert perspektiv. Ha det så bra.